Mona Sahlin och hennes tidigare livvakt har delgivits misstanke om brott som ett resultat av den utredning som åklagare inledde efter Expressens granskning i maj. Sahlin valde att avgå från jobbet som regeringens nationella samordnare mot våldsbejakande extremism efter att det framkom att hon undertecknat flera osanna arbetsgivarintyg om hur mycket hennes tidigare livvakt vid tidpunkten handplockat för ett jobb på myndigheten tjänade. Har du skrivit det här? Men varför frågar du det nu? Ja, jag har skrivit det. Intygen gjorde att livvakten bland annat kunde lägga handpenning på en lägenhet värd 10 miljoner kronor och en lyxbil i miljonklassen. Efter flera månaders utredning kom åklagarens beslut på onsdagen. Mona Sahlin har delgivits misstanke om osant intygande. Hennes livvakt misstänks för brukande av falsk urkund under perioden mellan den 20 oktober 2015 och den 4 april 2016. Och i framställan framgår också att den misstänkte har hämtats till förhör och vägrat uttala sig innan en offentlig försvarare kan närvara vid förhöret. Vi har väl alla gått och väntat på att huvudpersonerna själva ska till sist nu ska höras av polis. Och det är klart att det faktum att de nu båda hade delgivits misstanke om brott tyder väl också på att polisen eller att åklagaren ser en viss substans i de här uppgifterna. Vad tror du att vi har att vänta härnäst? Jag pratade med åklagare Håkan Rosvall som nu tillfälligt den här veckan håller i utredningen och ställde just den frågan, men han ville inte gå in på vad de här förhören har gett för resultat eller vad som kommer att hända nu. Han menar att det kan påverka framtida utredningsåtgärder. Men vi får väl se, nu är ju två personer delgivna misstanke om brott, men det är ju en bit kvar innan någon blir åtalad eller tills den här utredningen läggs ner. Vi kommer möjligen att få veta mer om detta vecka när den ordinarie åklagaren är tillbaka i nästa vecka.